Hej! Hej, hej! Jag heter Emil. Och jag heter Daniel. Och det är vi som gör Naturpodden. Och vi ska vara med på mötesplats Skyddad Natur. Och ska vi prata någonting om såna här lunglavar, Danny? Vad tror du? Ja, varför ska man skydda såna här? Hur ska man skydda dem? Ja, och mer generellt, varför ska man skydda natur? Det är sånt vi tänkte prata om. Ska man släppa ut ett gäng licenter här istället för att köra med fri utveckling? Vad tycker du? Kom och prata med oss. Vi ses där. Hej då. Finns det någon mer lunglav här? Det finns ju hela vägen runt här.